Så slå en golfboll. Håll i med händerna. Sätt fart på klubban med händerna. Och höft och axlar. Synka. Jag har pratat om så många gånger, men det tål så att säga igen. Så, precis som alla verktyg. Yxa, slägga, mattpiska. Då slår jag med händerna. Kroppen kommer flytta sig. På bästa sättet för min fysik. Vi testar. Håll i med händerna och slår. Ja. Ja. Riktigt bra. Så, greppet. Händerna på golfklubban. Det är det viktigaste. Slå med händerna. Stå i balans. Kroppen synker. Jag lovar. Lycka till.